Men det var ju väldigt hemligt från början, det var ju. Och jag träffade Janne i garnaffären. Och han introducerade mig för alla. Det var ju en gjuten kontakt, det var ingenting man kunde låta gå förbi. Och det var 6 år sedan nu faktiskt. Och nu sitter vi och stickar och snackar och dricker kaffe i stort sett varje torsdag. Bara hur kul som helst. Nu ska du se min garderob. Jag har en enorm garderob. Ja, tjejerna, de tycker det är kul. De tycker det är helt bra.